Varför behöver man ett regnskydd till skötväske? De flesta skötväskor har ju fack utanpå som man inte vill att det ska regna in i. Alltså som många kan tänka köpa. Hur många unga föds i Sverige per år? 120 000 barn per år. Och ett tilltalande pris där du snabbt kan bestämma att vi tar med den också. Vad tror du att kunderna skulle vilja betala? För det är en helt ny produkt som de inte känner till sedan tidigare. Ja, 200 kanske. Och så pratar vi Ullared. Ja, det har jag också tänkt. Ja, 150 kronor. Mm. Något sånt. Då ska testpatrullens systrar få prova hur bra Sannas regnskydd för skötväskan fungerar. Ja, det är klart att det var en kattjävel i det. Ja, det var god sen. Håll ner med den där kattan nu. Så hörni, då måste vi ju prova den, eller hur? Marita, sätt inte så stor svin på dig, eller för fan. Du dumda. Gunnel, hur tror du katten har den där inne i väskan nu? Ja, han är nog blöd. Nej, han har inte blött. Nej, men titta ner då. Vad har grejer under där? Den enda väskan. Du fan tycker om det, Johan. Nej, och så regnar det här. Nej. Sammanfatta betyg. Vad är tummen ner? 2. 3 plus. Varför? Även katten. Katten var inte blöt.